I somras köpte jag en GPS till min cykel så att jag skulle kunna se hur snabbt och hur långt jag cyklar. Innan det hade jag en cykeldator som fungerade på ett lite annat sätt. Och nu vill jag testa hur bra min cykeldator sedan tidigare var inställd, hur noggrann det var. För GPSen vet jag är väldigt noggrann när den mäter sträckan. Och då tittade jag här, då åkte jag en sträcka och sen så såg jag att det blev 3,347 stod det då kilometer som jag hade cyklat med cykeldatorn. GPSen visade då på exakt samma sträcka 3,33 kilometer. Alltså 3,347 kilometer för cykeldatorn och 3,33 kilometer för GPSen. Så de visade ganska lika men inte riktigt exakt samma. Och nu har jag lite frågor om det här till er. Så att jag vill att ni går in på länken nedanför filmen och svara på frågorna i det formuläret. Så att ni är väl förberedda till lektionen där vi ska prata mer om det här och räkna lite mer på det.